Efter Julia Franzéns vilda festnatt med Leonardo DiCaprio, Bingo Rimmers reaktion. Julia Franzéns har haft en vild festnatt med Hollywoodstjärnan Leonardo DiCaprio. Men vad tycker egentligen blivande maken Bingo Rimmer om det? Julia Franzén, 33, har varit på semester i Saint-Tropez, där hon bland annat festat med världsstjärnan Leonardo DiCaprio. Hennes blivande make Bingo Rimmer, 48, fick dock stanna hemma. Hon har tidigare berättat i en video på Instagram att hon festat med Hollywoodkändisen två gånger under sin semester. Julia var då tvungen att tejpa för kameran på sin mobiltelefon innan hon fick gå in på festen där Leonardo befann sig. Julia Franzén vilda fest med Leonardo DiCaprio. I samma video avslöjade hon också att det inte är första gången som hon och världsstjärnan festar ihop. Han är tydligen en frekvent person som dyker upp på olika fester enligt Julia. Förhänt avslöjade Julia mer detaljer om festen. Bland annat att han verkar gilla svenska tjejer. Haha, ja, vi har träffats två gånger denna veckan på två olika fester. Han är trevlig, verkar gilla svenska tjejer. Men när vi frågar henne om han lagt in en stöt på henne blir svaret nej. Det var privata husfester. Nej, men mycket svenska tjejer runt honom. Jag är för gammal för honom, haha. Bingo Rimmers reaktion på Julia Franzéns fest med Leonardo DiCaprio. Hent sökte då Bingo för en kommentar om vad han tyckte om att Julia festat med världsstjärnan, och nu har han delat med sig av sina tankar. Jag älskar att Leo tycker att min fästmö har en sprudlande personlighet och ett utseende som tilltalar honom, skriver han i ett meddelande till Hent. Han skriver också att han ser det som något positivt att Julia ses som attraktiv av en så pass snygg kändis, och att hon i slutändan ändå väljer honom. Att hon dessutom har den stora förmånen att på nära håll jämföra mig med en av världens största Hollywoodstjärnor och dessutom en av världens genom tiderna största manliga sexsymboler, ändå konstaterar att det är mig hon väljer. Är lika stort för mig som när Leo äntligen fick sin Oscar. Bingo avslutar med att skriva. Bingo versus Leo, 1-0.